året gör vi precis just tillsammans med Uppsala Health Summit. Väldigt roligt tycker jag att få in ett vetenskapligt perspektiv. Det har ju varit när det gäller biståndet som vi bevakar väldigt mycket, så har det handlat väldigt mycket om nedskärningar i anslag till utvecklingsforskning, till bistånd, till utlysningar, till annat som berör forskning kring globala frågor. Och många forskare också varna för vad som håller på att hända och de risker det innebär när man skär ner. Och det kan också att forskningen, det som händer, det som forskas i Sverige och i Sverige har ju också hög relevans för vad som händer i andra delar av världen. Och tvärtom, världen påverkar ju oss, också oss. Inte minst när det gäller sånt här ämne som plast. Plasten i våra kroppar. Varför drabbas fattiga värst? Och jag, när man har varit ute och rest i, runt om i världen så under många år så såg man ju ofta de här jättetunna plastpåsarna som låg slängda precis överallt. Det ser man i många länder fortfarande. Och då kan man se kor som åt upp dem och sådär. De låg överallt och korkade igen vattendrag och avlopp och sådär. Och det händer ju faktiskt att ett antal länder införde lagstiftningar mot detta. Man kan inte köpa, får inte saker levererat i tunna plastpåsar fortfarande. Men plasten, problemet med plasten är inte direkt löst det, utan den finns ju överallt. Och det är kanske en ögonöppnare för många av oss som varit att vi tänker att plast är liksom bara förpackningar och sådär. Men att det är den här mikroplasten. Och det är bland det som vi kommer att prata om. Så jätteroligt tycker jag här. Vi har med oss två personer som kan väldigt mycket om det här. Och eftersom ni är två så finns det också lite utrymme. Dels frågor från er, kommentarer och lite längre. Annars brukar jag säga stopp. Nu får ni inte prata så mer än några minuter här. Men nu har vi lite med längre tid. Längst bort från mig så sitter Inger Näslund som är senior rådgivare för hav och fiske på WWF, Världsnaturfonden WWF. Och kommer säkert komma in vad med fiskar har med plast att göra. Jag tror att vi har en del, en och annan plast i havet också, som bekant. Carl Gustav Bornholm, närmast mig här, professor i folkhälsovetenskap med inriktning just på miljöns betydelse för hälsa och utveckling. Hos barn, men även hos oss gamlingar antar jag. Men barn inte minst. Karlstad universitet är du normalt hemma vid. Så stort tack för att ni kom hit båda två. Det blir jättespännande. Och jag tänkte nästan, Carl Gustav, be dig börja med. Vi börjar med hälsoeffekterna på plast. Jag tror att många hade nog inte tänkt på det. Men jag vet plast i naturen och som sagt kossorna. Men just att det här plasten som är också i våra kroppar som vi satt som rubrik. Och hur ser det ut i olika delar av världen? Varsågod. Tack så mycket. Jag har hållit på faktiskt med plast och hälsa i 35 år. Jag disputerade på Enskededalen i Stockholm som handlade om plast i inomhusmiljö och hur folk mådde. Och det kan ju låta spännande, men det är också lite tragiskt att jag håller på med samma sak egentligen idag 35 år senare, och det är lite frustrerande faktiskt. Lite bakgrund, alltså nästan all plast kommer från olja. Och det väcker ju direkt en fråga då, toxicitet, fossila produkter. Annat som, om ni inte har hört konfliktprogrammet som sändes i våras i P1, så ska ni göra det. Om... Jag drog din mikrofon lite på ett fast röst, sådär, testa igen på det. Där de nämner till exempel att 50% av all plast som har tillverkats i världen har gjorts under de senaste 15 åren. 50% av all plast vi tillverkar är engångsartiklar. Återvinningen av plast är väldigt låg. Man pratar om 10%. Och det här har flera orsaker. Det beror på kompositmaterial. Det går inte att separera de här produkterna. Och det här har ju naturligtvis direkt bäring mot hur vi tar hand om avfallet och vad vi ska göra med det. Det kommer en ny rapport den här veckan från Mind the Roo, en organisation i Australien, där de visar att mer än plast idag består av mer än 15 000 kemikalier. 15 000, och det omges vi av varje dag. Av de här 15 000 så kan vi en del om en handfull. Vi pratar om ftalater i mjuk plast. Vi pratar om bisfenoler i hård, klar plast. Vi pratar om flamskyddsmedel, PPDE, polybromerade, lite PCB och inte minst PFAS som många av
alla känner till den här skandalen vi har att vi förorenar vatten. De här är reglerade till viss del, men den absolut största majoriteten vet vi ingenting om. Det är kemikalierna, men vi ska inte heller glömma bort själva polymeren, alltså plasten i sig. För den är, vi pratar ju om kemikalier, en del kemikalier är persistenta, det vill säga de bryts inte ner eller de bryts ner väldigt långsamt. Och det är ju samma sak med plasten, att den bryts inte heller ner egentligen, utan den bara fördelas och blir mindre och mindre, och vi kommer in i mikro- och nanoperspektivet. Och det här är ett problem i sig. Därför att i den här plasten finns ju också de här additiverna som vi är bekymrade över, efterlater och annat. Och vi mäter de här i alla människor. De här kemikalierna jag nämnde kan vi mäta i alla er, i alla människor och i de flesta djur. Vi mäter i urin, i blod. De finns där. När det gäller plasterna och de här små partiklarna, så kom en ny studie igår faktiskt som visar från Mexiko, där man har mätt i lever, njure och hjärna i 20 individer, alltså efter att de dog. Och resultatet var, man mätte alla kemikalierna, partiklarna kunde identifieras i alla prover, i lever, hjärna och njure. Koncentrationerna var högst i hjärnan. Och man hade data som var 7-8 år gamla, och det visade att det ökade. Så att själva grundprincipen här är att alla är exponerade. Vi kommer inte undan det. Och då är problemet, vad ser vi att det här kan ställa till med? Många av de här kemikalierna som jag nämnde, som vi kan, jag skulle säga ganska mycket om, är att de är hormonstörande. Inte alla, men en stor del av dem. Och det reser frågor i sig. Vi har hållit på med barn och det tidiga livet. Vad finns i mammorna när de är gravida? Vilken påverkan har det på barn när det gäller hälsa? Men också utveckling. Mycket av det här avfärdar ju industrin med att säga, ja, men det spelar väl ingen roll om man väger 50 gram mindre när man föds. Eller om IQ sjunker 3 steg. Ingen fattar ju ens det, eller noterar det, vilket är helt sant, men på gruppnivå så har det här konsekvenser. Det vi tittar på, det som är stora resurser igång för att lära sig om, det handlar om könsutveckling, reproduktion i förlängningen. Det var här hela frågan om endokrina hormonstörande ämnen började. Vad har det för betydelse? Och har det för betydelse för reproduktion, då förstår man ju att det här är allvar. Ett exempel här är just eftalaterna. Väldigt mycket av forskningen på endokrina ämnen handlar om eftalaterna. Och vad är eftalaterna? Eftalater finns i mjukgjord plast. All plast som är mjuk men inte genomskinlig. Plastmatter, och symbolen är badankan, den här gula. Det är eftalater, och det finns då ett 20-tal, och det finns ännu mer. Som ger den här mjuka plasten. Det handlar om neuroutveckling, alltså kognitiv förmåga, beteende. Och här är också efterlaterna har visat sig av betydelse för hjärnans utveckling. Och inte minst bisfenolerna, ni känner till BPA i nappflaskor, som man nu har fasat ut och ersatt med en liknande molekyl. Det handlar om födelseutfall, alltså vad väger man, hur lång är man, och inte minst hur växer barn till. Alltså hur ser tillväxtkurvan ut? Det kanske inte är viktigast vad man väger, utan hur snabbt man väger till, växer till. Och det här har bäring mot många andra tillstånd. Det pediatrikerna, barnläkarna har vetat det här i 100 år, att födelsevikten är viktig, men också hur vi växer till. Det är därför vi mäter så mycket på småbarn. Och första föderskor blir ju ofta förskräckta. Varför ska vi mäta så mycket? Men det här är värdefull information. Och slutligen immunologiska effekter. Vi har tittar på vaccinskydd, och det finns mycket som stödjer. Till exempel de här perfluorerade kemikalierna som reglerar ner antikroppar både hos barn och vuxna. Och om det är sant, så är ju det här naturligtvis någonting som vi måste ta på allvar. Det jag gör i det här
handlar väldigt mycket, eller min grupp handlar väldigt mycket om vi tittar i befolkningen. Men vi samarbetar också, till exempel med Joel som sitter i publiken, som jobbar experimentellt i celler och djurmodeller. Och på det viset så kan vi bli mer säkra i våra slutsatser. Och det här känner vi till idag. Hälsoproblemen är en sak. Sen kommer miljöproblemen. Och det handlar väldigt mycket om de här ämnena som är persistenta. Och många av de här kemikalierna, de finns i miljön. Och plasterna i sig. Och det innebär att vi kommer in på en aspekt som väldigt många använder idag. Och det är det här begreppet One Health. Därför att miljö och människa och djur hänger ihop. Vi kan inte titta på det här i stuprör. Det här hänger ihop. Miljön kommer till oss. Om vi förorenar miljön så kommer den förr eller senare till oss. Och det här är väldigt viktigt att vi får det här perspektivet. Och det kopplar också vidare till det som numera kallas trippelkrisen. Nämligen att vi har att göra med en klimatkris. Vi har att göra med biologisk mångfald. Och vi har att göra med föroreningar. Och den här holistiska synen är jätteviktig. Slutligen då, vad finns det för? Det finns ju andra problem i det här också som komplicerar det här. En sån är det här att man byter ut kemikalier i industrin hela tiden. När det börjar att osa för mycket katt kring en molekyl så byter man den. Man får ett nytt kasnummer som det heter. Och sen drar den här historien igång under 10 års tid innan man kommer på att den här ger samma effekt som den bytte ut. Och det här pekar mot att vi måste börja ha mod både på politisk, regulatorisk och forskarnivå och kräva att vi tar dem gruppvis åtminstone och får bort grupper av kemikalier. Det låter lite grann som liksom syntetisk narkotika, samma princip. Alltså man, får man ett preparat förbjudet så ändrar man en molekyl och då är det plötsligt någonting annat. Ja. Det är förfärligt. Alltså det är verkligen förfärligt. Den andra biten är jag talar om de här 16 000 kemikalierna. Det här att det är så stort antal vi är exponerade för komplicerar ju det här också. Inte minst av det enkla skälet att vi har en lagstiftning som tar de här kemikalierna en och en hela tiden. Men ingen människa är exponerad för en kemikalie. Så det här har regulatoriska effekter, forskningseffekter. Och vi har jobbat mycket med det här, men det här är inte enkelt. Det är jättesvårt. Men så ser världen ut. Och slutligen då, det här med hälsoproblem. Man ska ha klart för sig att hälsoproblemen är kopplade till hela livscykeln för plastmaterial. Produktionen är farlig, därför att det där har vi ett yrkesmiljöproblem. Brukandet är ju det jag sysslar mest med, eller vi sysslar mest med i vår forskning. Och sen har vi att ta hand om det här. Hur i all världen ska vi bära oss åt? Eftersom det här måste destrueras på något vis. Och tittar vi på industrin, du nämnde ju lite inledningsvis att ingen vet heller riktigt hur mycket plast som produceras. Det är liksom inget, det kvantifieras aldrig egentligen, eller? Nej, och det är olika branscher som och jag menar, en stor del av produktionen sker ju. Alltså konsumtionen av plast sker ju i höginkomstländer, medan produktionen sker ofta i framförallt i Sydostasien under omständigheter som vi har väldigt lite kontroll över. Och det här, det finns så mycket att säga om det här, för det här har också konsekvenser att om man då i Sverige när man köper mjuk plast så får man ofta inte DEHP-molekylen, för den är förbjuden. Utan vi får en annan, DIMP eller DINCH eller något sånt. Men det finns ju naturligtvis, DOP finns ju som molekyl. Så mycket talar för att länder med en lagstiftning som inte hanterar det här, där kan man ju fortfarande sälja DOP. Så att det är så mycket komplicerande faktorer i den här branschen. Du nämnde, innan jag släpper in Inge, du nämnde Mexiko som ett case. Och en av våra frågeställningar var ju, varför drabbas fattiga länder värst? Är det så att människor i Mexiko drabbas sannolikt värre än människor i Sverige? Är det så? Ja, det hade inte med den studien att göra, utan det var bara att den var gjord där de tittade på. Men är det ska man säga? Ja, alltså om man hanterar. Det är ju så att om produktionen och upparbetningen och avfallshanteringen
sker i låginkomstländer, vilket det finns ju väldigt mycket som talar för, och det kommer vi säkert få höra mer om här, så är det naturligtvis så att då konsekvenserna kommer där. Det innebär inte att vi inte har dem i Europa eller Nordamerika, men vi har det på en annan nivå. Vi återkommer säkert till det senare. Jag tänkte, Inger, ni har ju bland annat gjort en rapport som du säkert kommer att prata om, när ni har analyserat vad är det egentligen som sker. Vilken är livstidskostnaden för plast? Eller hur? Kan du berätta? Ja, jag är som sagt var marinbiolog, så jag är inte plastexpert. Men vi jobbar inom WWF globalt med Oceans Plastic. Det vill säga att det finns massor med plast i haven. Och var kommer de ifrån? Jo, precis det som har presenterats innan. Vår användning och dålig hantering av avfallsprodukterna. Så för 2 år sedan, 2022, så bestämde WWF att vi ska jobba med ett globalt plastavtal. Och verkligen driva på för att det ska gå igenom. Och det ska beslutas 2024. Jag vet inte om vi är lite väl optimistiska. För jag har inte sett något globalt avtal som man godkänner texterna inom 2 år. Men vi får se. I november, slutet på november, så kommer den så kallade sista diskussionen. Eller förhandlingarna om ett globalt juridiskt bindande plastavtal sker i Sydkorea, i Busan. Och varför är det här viktigt? Jag har väldigt mycket av det som Carl Gustav har sagt. Det berör alla, men framförallt så berör det mycket starkare låg- och medelinkomstländer. Och vi jobbar ju liksom med naturen och bevarande av biologisk mångfald och klimatfrågan. Men vi jobbar också med den här som drabbar alla, det vill säga plasten. Och nu kommer jag inte gå in på kemikalierna alls, men det finns mer eller mindre farlig plast. I låginkomstländer skulle jag säga all plast är dålig. I höginkomstländer, den mesta plasten är dålig. Så när vi går härifrån får vi väl be att de här stolarna kanske byts ut mot något annat material till nästa år. Det var lite fräckt att säga så, men vi tänker inte på vad vi har runt omkring oss. Det är väl ofta så. Vad vi har tittat på i första hand är haven och fisk. För fisk är föda för miljontals människor i låginkomstländer. Men vi äter ju också fisk från olika hav. Vi importerar jättemycket fisk. Vi odlar fisk i norra Europa. Och den fisken har ju fått foder från andra delar av världen, alltså fiskfoder. Så man får tänka sig för hela tiden. Så det är både människor och djur som dör. Vi hade ett exempel för några år sedan. Det finns en liten ö utanför Nya Zeeland där albatrosser häckar. Och albatrosser flyger ju nästan hela livet. De landar på havet och de håller sig i havet och leta mat där. Det var en fotograf som ville göra en expedition till den här ön. Den är egentligen inte tillgänglig. Men han ville fota de här rederna. Och så hittade han en massa döda albatrossungar. Och albatrossen ligger på den här gränsen för överlevnad. Vad var det som hade orsakat de här ungarnas död? Så han vänder på en av ungarna. Och den är full av plast. Kapsyler och andra små plastbitar. Alltså föräldrarna har inte hittat mat. Eller de har trott att den här plastföremålen är mat. Och det är ju på grund av de här kemikalierna som ligger till som har doftämnen. Och då kan djur tro att det här är mat. Men en unge som bara matas med plast, han dör ju. Eller hon dör. Hen dör. I den här rapporten som har kommit, så den är från 2020, så de sista resultaten är ju från 2019. Men man ser att 1 kilo plast
tar 1 kilo plast, så i höginkomstländer så kostar det ungefär 19 amerikanska dollar för livscykeln. Alltså från produktion till... Och vad räknar du in i det? För det var det jag tänkte att det var det. Livstidskostnader kan man. Ja, alltså från produktionen, användningen och destrueringen eller omhändertagandet. Ja, alla sätt. Inklusive den som kör sopbilen som hämtar upp dem. Ja, det törs jag inte svara på. Men i princip alla delar liksom. Ja. Medan i medelinkomstländer så kostar 1 kilo plast då 150 dollar. Och i låginkomstländer 200 dollar. Så där ser man att det blir en mycket högre kostnad. Och vad beror den på? Ja, för att man inte har de här möjligheterna. Och det kommer att innebära markförstörelse. Det kommer att innebära vattenförstörelse. Det kommer att innebära sjukdom. Ett exempel från Indien, från Mumbai. Man hade 80-100 ton plast som man bara släppte ut i de här waterways eller... Vad ska man säga, avloppssystemen. Vad kostar inte det i hälsa? För de kloggar ju igen, det sprids sjukdomar. Det blir en massa extra kostnader. Så vi ska inte bara tänka plast när vi tänker kostnader. Och det kommer också att bli besvärligt för människor att ha hälsosam mat. Och förlåt, det är väl egentligen det då, det som jag inledningsvis nämnde. Man har förbjudit sådana här tunna plastpåsar i ett antal länder. Jag nämnde Indien. Rwanda är ytterligare ett land, jag tror ett antal afrikanska länder. Ja. Det är just, då har man just sett åtminstone den delen kostnad, att det kläggar igen avloppen, kanske framförallt. Att det är det man har sett i alla fall. Och jag hoppas det. Det kan också vara det, att det är det lättaste att förbjuda av den lilla människan som drabbas. Inte staten. Det kan vara, det vet vi inte riktigt. Men engångsplast är ju en stor del i den här, och det är 50% av all produktion. Så i Sverige har vi ju pratat om att ta bort plastlocken på kaffemuggarna, engångsmuggarna. Vi pratar om plastkassar i butikerna. Och går man ut och tittar i butiker idag så är det mindre engångsplast rent generellt på grund av en EU-lagstiftning. Och den kommer liksom 15 år efter den kemikalielagstiftning som EU genomförde. Så det går väldigt långsamt får man väl säga. Och varför drabbas låginkomstländer mer? Ja, jag var i Mosambik här under juli i en arbetsresa, och så skulle vi då göra en resa inne i landet. Så vi lyfte från Maputo flygplats, och då ser man så tydligt sopberget som ligger precis i utkanten av stan. Det är bara plast man ser från ovan, bara plast. Kanske därför att också många människor lever väldigt nära den här soptippen och lever av den. Och i Indien är det jättevanligt att man lever på soptippar. Det är de fattigaste människorna som lever där för att hitta mat. Det var ett inslag om Indien för några månader sedan där människor som lever i princip på gatan plockar upp plastpåsar som andra, lite rikare människor, har slängt med färdig mat för att koka om den, oftast är det kyckling, till att äta. Vi har liksom en otrolig distans från andra människors verklighet när vi sitter här i Sverige. Så att det finns egentligen ingen källsortering. Vissa länder har infört det, men det är mera en visuell sak än en reell sak. I Indien har jag sett informell återvinning av vattenflaskor. Och det är ju för att vatten är en väldigt betydelsefull produkt. Man kan inte dricka vatten ur kran, och då köper alla vatten. Och då blir det också, Indien har inget kastsystem längre enligt lag, men det är klart att det finns. Så de fattigaste samlar plastflaskor, går tillbaka till vattenproducenten och får en liten peng för det. Men det är inget organiserat, det är informellt. Alltså plastavtalet, det internationella plastavtalet, det är ju till för att vi globalt ska minska dumpningen av plast. Det som också Carl Gustav nämnde, att man exporterar.
västvärldens plastavfall till tredje land. Och också att man har en illegal sophantering. När jag hörde det första gången, då kände jag så här, alltså man kan göra allting olagligt. Vi jobbar mycket med wildlife trade och illegal logging och alltså man får inte olaglig hantering av miljön. Men även plast. Om avtalet mellan två länder inte är genomfört, då kan olika företag göra ett enskilt avtal med en kommun i ett annat land som tar emot plasten, lägger den på hög. Det kommer en regnstorm, plasten driver ut i vattenområdena och i slutligen ut i haven. Sprider naturligtvis också sjukdomar och olyckor med det här. Så rapporten Who pays for the plastic pollution? Ja, det är medel- och inkomstländer och små östater, small island states. Så plastföroreningarna är gränsöverskridande och de förvärras år efter år. Och nu har vi rekordhöga produktions-, konsumtions- och föroreningskostnader. Det som Gustav också nämnde var det här med att det produceras av olja. Och tyvärr är det väldigt mycket jungfrulig olja. Istället för att tänka i den här cirkulariteten, som inte är helt enkelt på grund av alla de här kemikalierna och olika typer av plaster. Vi tänker plast. Ja, men plast är så många olika saker. Så 2019, då var det ungefär 2 miljoner lastbilar. Nu har inte räknat ut hur långt ner i Europa de skulle kunna ställas på rad. Plastföroreningar som gick ut i haven. Idag är det mer. Bristen på ett globalt regelverk, det innebär att den här hanteringen kan fortsätta. Och man räknar med att till 2040 så kan hanteringen av plast öka med 90%. Och det är inte så långt kvar till 2040. Jag har bara knappt 20 år. Engångsplasten ökar fastän vi har sagt att den ska minska. Låg- och medelinkomstländerna. I låginkomstländerna kostar plasten ungefär 10 gånger mer, sa jag. I medelinkomstländer 8 gånger mer i sin livscykel. Och de små östaterna drabbas jättehårt. 93% av alla dödsfall är direkt kopplade till plastföroreningar eller plast i låginkomstländer. Och uppskattningsvis så säger man att 1 miljon liv per år tas av i låg- och medelinkomstländer på grund av plast i olika former. En olycka, det var i, nu ska vi se var det var någonstans. Tror att det var i Fiji. Nej, Etiopien, utanför Addis Abeba. Så var det en landslide, alltså en, efter ett regn så åker jorden iväg. Men det var ett jordskred, tack. Men det var inte ett jordskred, det var ett plastskred. 72 människor dog som bodde direkt i närheten av det här. Och det är bara en liten del av hela den här effekten. Man ser att nationella lösningar är inte tillräckligt. Därför att länder har inte råd, de har inte teknik, de har inte infrastruktur. Därför behöver vi en global harmonisering och få till den här koordinerade tekniska, ekonomiska och juridiskt bindande formen för alla länder. För att minska och också fasa ut de här giftiga plastprodukterna. I senaste avtalsförhandlingarna så var nästan alla länder överens. Det fanns några länder som protesterade och tyckte att man skulle få göra det där som man ville och i vilken tidsperiod man själv ville. Kan ni tänka er vilka länder? Vilken typ av länder? Inte namn på länder utan. Ursäkta? Ja, det kan man säga. Höginkomstländer med olja.
alla oljeproducerande länder, de tyckte inte det här var någon bra idé med ett globalt juridiskt bindande. De kan vara med på skrivningarna, det ska inte vara globalt, det ska inte vara juridiskt bindande. Så det kommer att vara den stora haken skulle jag säga. Kan du gå, jag tänkte, nu har vi pratat med data, men om det är ännu mer, vad är egentligen, hur ser frågor, kan du också komma liksom in, vilka är stridsfrågorna just i det här mötet, i det här avtalet? Vad står det? Jag skulle säga att det är juridiskt bindande. Att hur man ska hantera produktionen. Ja, produktionen, hur man använder plasten och hur man tar hand om plasten. Produktionen är ofta i låginkomstländer eller medelinkomstländer. Och så får vi det hit och så använder vi det. Och så exporterar väst tillbaka plasten när den har blivit avfall. Det har gått väldigt mycket plast till Kina. Men jag tror det var 2016 eller 2017, då sa Kina tack, men nej tack. Vi har tillräckligt mycket plast i vårt eget land att ta hand om. Nu tar vi inte hand om det längre. Och då blev spridningen ut över Asien och Afrika mycket, mycket större. Det betyder att när jag går ner i mitt soprum här, för det har jag, eller man på sin tunnel. Och så lägger jag då, jag känner mig jätteduktig för jag sorterar ut alla plastförpackningar och diskar ut även sådana här halvveckliga plastlådor som jag egentligen skulle vilja slänga svaret i soporna, men jag är jätteduktig, jag diskar ur dem då. Lägger dem i en påse och lägger. Så du menar att då här i Stockholm då, som tar hand om dem, Stockholms upphanteringen, det är väl säkert privat misstänker jag. De vill skicka dem till Kina egentligen och bunta ihop dem med en stor... Eller vad gör de med dem? I Sverige har vi har faktiskt utanför Motala tror jag det är, så har man byggt en helt ny återvinningsanläggning, vilket är ett stort steg för Sverige. Vi producerar ju också plast i olika mindre produktionsenheter, bland annat i, nu kommer jag inte ihåg namnet, på västkusten. Ja, det är en oljeraffinering. Ja, eller det är plastproduktion också. Så, och fiskare i Sverige, de har gått ihop och de samlar ihop fisknät som ju är nylon, alltså plast. Så de har en återvinningsstation i Kungshamn på västkusten och vill då göra andra saker. De är ju nätbindare, så de gör nu fotbollsnät, handbollsnät, stängsel av plast, alltså av återvunna fiskegarn eller fisknät. Och det kan man ju tycka är positivt. I EU kom ju nu en lagstiftning i höstas där alla små plastpartiklar, alltså mikroplaster, ska bort. Och mikroplaster, de är kanske inte mikro, men sånt här som är paljetter på tröjor och sånt, det skulle bort direkt i produktionen. Gräs, konstgräs. Det har fått dispens i 8-10 år. Fotbollsplaner som vi ser ute, konstgräsmattor. Ja, det kanske är lika mycket som ramlar ifrån det. I mikroplastpartiklar som går upp i luften och sen sprids över oss alla om man säger så. Och jag får hoppa tillbaka till den här och till er båda två kanske lite. Den här anläggningen som du nämnde. Är det lönsamt för industrin? Vi har ju kring massa andra produkter har vi ju. Vi har ju, nämligen ju ändå pant på plastflaskor. Men vi har ju på flaskor, vi har på burkar. När det gäller elektronikavfall har vi också en producentansvar. Och det har vi ju inte på plast alls, eller hur? Men kan man få liksom, vem ska betala? Det är väl alltid alla länder att fråga sig om vi i sådana anläggningar. Vem ska betala och hur ska vi få se till att grejerna verkligen hamnar där? Hur löser man det? Vem vill börja? Jag kan ju säga att det är ju en del som ingår i det här internationella plastavtalet. Att producenterna, vi brukar prata om polluters pay principles, alltså den som förorenar ska betala. Men i det här fallet kanske man inte riktigt kan säga det för att det är så många mellanled. Men att industrin som tillverkar plast ska också vara med och stötta upp i låg- och medelinkomstländer. Stater kan också vara med och stötta upp i de här situationerna. Men framförallt producenterna då. För att man ska få en infrastruktur som kan ta hand om plasten i de här låg- och medelinkomstländerna. Alltså för det är jättemånga år sedan jag var aktivist i Greenpeace och då läste jag en artikel om hur man
Visste ni att Manhattan är byggt på skräp? Dumpat avfall. Och USA exporterade till Small Island States. Inte bara plast, annat avfall också. Vet ni vad argumentet var för att de här öarna skulle ta mat? De fick ju betalt naturligtvis. Men vad var argumentet? Och ni får ju lite större öar då. Ni kan ju bygga ut era öar. Så affärsverksamhet pågår på både sunda och osunda nivåer. Jag vet inte om de gör det idag i USA. Det här var ju bara I klimatförändringstiden kanske behöver bygga på mycket då. Mer olja, mer plast, bygga mer. Ja, det blir lite, då är vi en ond cirkel. En ond cirkel, ja. Ja, visst, kom in. Jag kan inte juridiken här, men det finns ju en motor i det här. Som... Ja, det är lite närmare, tror jag. Det finns ju en motor i det här som man måste ha klart för sig, nämligen att det finns ju en ambition på åtminstone i den rika världen där man börjar förstå det här med plastens betydelse, att vi måste dra ner på den produktionen. Men utvecklingen går ju i motsatt håll, och det här har ju att göra med oljan, därför att idag så tenderar vi att använda allt mindre fossila produkter för energiproduktion, och man måste alltså hitta en annan utkomstkälla för det här. Och det är ju produkter. Oljeindustrin är väl drivande bakom plastanvändningen? Absolut. Och oljeindustrin, jag menar deras lobbyorganisationer, jag menar vi har ganska god erfarenhet av hur de lobbade i EU när kemikalielagstiftningen REACH lanserades. Alltså resurserna är oändliga i de frågorna. Och det ska vi säga också, om ni inte har hört det här i serien I konflikt som jag lyssnar på. Just den delen finns väldigt väl beskrivning. En svensk politiker, ska inte nämna vem, som verkar väldigt connectad med plastindustrin. Men jag rekommenderar att lyssna på det faktiskt om ni inte har gjort det. Det var väldigt, väldigt intressant. Men jag tänkte när man, å andra sidan, om man ska kämpa för plast. Men det är en sån här sak som retar mig mycket. Inte stort den här, för de tycker jag är ganska snygga. Man får inte gunga på rumpan för mycket här. Men när jag köper en gurka så är den ju alltid inplastad. Och då är argumentet för att plasta in gurkan, ja men det är bra för hållbarheten. Det är också, vi har livsmedelsproduktionen, vi ska inte överproducera livsmedel, vi ska inte slänga livsmedel för mycket och så vidare och så vidare. Det blir liksom man brukar prata om lite målkonflikter där. Hur ska man hantera det där? Borde alla gurkor egentligen vara icke-inplastade? Och paprikor, snart blir allting stödmärkt också, för det börjar bli så dyrt med grönsaker. Men än så länge bara inplastade, men alla, är det bara ett absurdum det där som vi egentligen ser? Det finns ju någonting i livsmedelsindustrin som heter atmosfärsförpackning. Men det är oftast för färdig mat och kött och fisk och sånt. Och det är ju för att det ska hålla längre i butik. Och det är för att vi som konsumenter vill alltid ha alla varor varje dag. Vi kan inte gå till en butik och säga, oj, de hade inte gurka idag. För vi är så bortskämda, måste jag ju säga. Men gurkorna har en längre hållbarhet i plast. Paprikorna tror jag, ja kanske också, men det kanske är mer för att man inte ska klämma på varje paprika eller fingra på varje paprika, det vet jag inte. Och det som stör mig allra mest är ju att de ekologiska producerade produkterna är i plast. Men det är ju också för att särskilja, eftersom butikerna måste garantera att det är ekologiskt som vi köper. Så att det är en komplexitet i det här. Men här skulle vi ju inte ha plast runt varorna. Och här skulle vi då kunna acceptera att okej, ICA hade inte gurka idag. Jag går till Willys och kollar. Nej, de hade inte heller. Kanske Coop har. Okej, de hade inte. För de har inget lager. Och då får man liksom leva utan gurka. Men vi vill inte ha det så. Så vi konsumenter styr ju väldigt mycket det här. I att vi inte kan avstå saker. Utan jag har läst ett recept. Då ska allting finnas i min butik. Och det konkurrerar ju butikerna om. Så att mer upplysning tror jag. Men helt klart är ju att jag har testat morötter. Man får ju alltid morötter, förutom nu knippmorötter, i påse också. Och tar man ut dem och lägger dem i en papperspåse i kylskåpet så håller de inte lika länge. För att plasten behåller fukten till grönsakerna. Men det är helt hysteriskt, jag håller med.
Men finns det någon dialog med livsmedelshandlare kring det här? Är det, finns det någon förståelse? Menar, de har ju den drivkraften att sälja mer, men de har sedan, det är mycket som du var inne på här, barn, tidig utveckling, man känns ju, många föräldrar borde ju tycka det är lagom trevligt med all den här plast, kan man tycka. Ja, alltså, man ska klart för sig att den här frågan är rätt komplicerad och komplex. På Karlstad universitet så har man, är man rätt framstående och tittar på matsvinn. För det är också en jättestor fråga hur vi hanterar det. Det finns många skäl att minska matsvinnet och våra levnadsvanor i det. Och då halkar man ju in i förpackningsfrågan. Därför att ett sätt att få att man kan behålla maten längre innan man kastar den är ju förpackningar. Och jag har ju haft ett antal, alltså jag har ju synpunkter på det där, därför att när man gör det så kommer man ju också in i kemikaliefrågan och plastfrågan. Och då får man väl erkänna att det är inte så himla lätt att hålla alla de här bollarna i luften samtidigt. Utan då tror jag att man i många fall håller fast vid huvudfrågan, få ner matsvinnet. Så att plast tenderar att äta sig in i andra frågor på ett sätt som inte alltid vi orkar hantera. Och det kanske är ett problem med plasten i sig, va? Därför att vi ska komma ihåg att plasten är ju så otroligt bra. Det är därför den har överlevt i 70 år. Alltså jag är ju född under tiden när plasten kom, vi pratade om det tidigare. Det var ju det moderna samhället som kom. Och det fyllde alla funktioner som de gamla materialen inte hade. Så att det finns mycket, det är optimeringsproblem här som är så svåra. Så lösningen ska jag komma tillbaka alldeles strax igen, hur vi ska lösa det här. Men har vi några frågor undrar jag, eller någon som så har hittat till här? Thomas, vår, min kollega, det är bra, jag skickar in dig. Vifta nu så tar vi flera samtidigt. Jag undrar helt enkelt om det är konsensusbeslut som gäller i Busan. Ja, det är ju tänkt att alla länder ska ha konsensusbeslut. Om det skulle lyckas, vilket vi ju hoppas, då kommer vi ju till nästa fas i internationella konventioner. Och det är ju att man ratificerar dem. Och det kan ju också ta ett antal, tiotal år. Jag vet att när det var en fråga om vatten för jättelänge sedan, då tog det 15 år innan ett visst antal. Det måste inte vara alla. Men det brukar vara mellan 60-70% av länderna som ska ratificera den här, godkänna den här och implementera dem i sina länder. Men i alla fall är WWF strävan att alla ska godkänna. Personligen, tyvärr, kan jag vara lite tveksam om att oljestaterna kommer att gå med på det här. För att det är en del av deras inkomst. Kanske när vi inte ska driva våra bilar med olja. Så nej, och det är ju intressant, för nu var ju den här OS-febern i Doha. Och Doha är ett av de områden som har största solcellsparken i världen. För de driver sin stadsbelysning på natten med solcellspaneler som laddas på dagen. Och det är ju öken, så det är ju inte liksom, det är en helt andra förutsättningar än här. Men sen hade de ett otroligt regnfall. Och jag har varit med om regn i öken. Finns ju ingenting som suger upp. Så hela då blev översvämmat. Det låter jättekonstigt, men det är realiteter. Så att man lever med väldigt många olika förutsättningar. Och nu då, alltså det är ju, oljestaterna är ju rika. De kan göra lite vad de tycker. Vi har en kvart på oss åtminstone att lösa problemen. Vi tar några fler frågor. Tack, det var jätteintressant. Jag undrar i rapporten som du pratade om, kostnaderna. Har jag förstått det rätt att det är kostnader för samhället? Eller jag tänker att det är ju också ett problem att det är liksom de som profiterar, inte de som betalar. Och oftast, ja, det är en orättvis delning där också. Ja, man kan säga att David var ju inne lite på det här med källsortering. Och om vi tittar då på höginkomstländerna så har många länder en form av återvinning på plast. Men totalt sett, som Carl Gustav sa, så är det mindre än 10%. Och det övriga, om du går till
medel- eller låginkomstland som har tagit emot extra mycket plast, inte bara från sina egna invånare utan kanske från miljoner andra människor, då lägger man det på hög för man har ingen destrueringsmetod. Och det man ofta kan se är hur det ryker ifrån de här plasthögarna. Så alla de kostnader som drabbar individerna eller samhället blir då 10 gånger mer i låginkomstländer. Också med sjukdomar och allt, inhalering, allt. Det var liksom 2015-16 så bodde jag i Maputo och då fanns det ingen återvinning. Och WWF i Mosambik jobbade med att försöka få till det här med regeringen. Och så småningom kom det upp på den stora Avenida Circular som går runt hela stan mot vattnet, mot havet. Jag tror det var 3 eller kanske 5 återvinnings jättesnygga som stora flaskor och stora burkar och så var det plast, metall och glas. Men jag såg aldrig någon som tömde dem där. Och det var ju inte många som la i, för man vet inte vad det tar vägen. Men det är inte heller så jättelänge sedan som man överhuvudtaget har haft en sopsortering. Och det gäller många städer i låginkomstländer. Och i Europa kanske också. Men vad händer då, Carl Gustav, om man nu eldar, man gör som nu Svinge beskriver i Maputo eller vad man är, man eldar eller man på sitt landställe eller vad man är någon annan, man orkar inte köra den här plast. Man eldar, så här, blandar lite med sådana mjölkförpackningar, lite plasten till gurkan, lite annat, inte sådana här hårdplast som man har haft, liksom dunkar kanske med. Men vad är det som kommer upp och vad tar det vägen och hur påverkas vi? Ja, alltså, om du eldar plast så har du ju, till att börja med har du ju koldioxid och blir det omfattning på det så är det ju ett klimatdrivande. Och det andra är ju att, jag menar, eldar du de här materialen så producerar du ju rader med toxiska ämnen. Så att det är ju riktigt bedrövligt alltså. Så vad händer? Vi beskriver ju människorna som lever nära soptippar, rök och röken. Har vi alla sett, alla som har man rest i utvecklingsländer så har man ju sett ja, det liksom, att den här bara, alla vet ju det, men ända lite plast, för det gör liksom, händer ju överallt. Men de hälsoeffekter vi pratar om då är ju bortom det vi talar om här i den här, då har man ju en yrkesmässig exponering som är, den är ju dödlig om du kommer. Du råkar bo bredvid där? Ja, eller på. Så att det är klart att det är ju rent förfärligt. När du pratar död, du pratar ju rätt kassat liksom, förkorta livslängd, att barn som dör i liksom respiratoriska sjukdomar. Eller bor du så, då har du ju faktorer också, så mycket annat av bakterier och annat. Så att det här är ju miljöer som för oss är helt främmande. Men man kan ju säga att det är både direkt och indirekt problem med den här plasthanteringen. Eller hur? Ja. Jag släpper in en fråga till här. Ja, men tack. Och tack Carl Gustav och Inge. Kul att se dig igen, Inge. Kristoffer Listermann heter jag och jobbar på Röda Korset. Jag ska försöka hålla mig kort, men jag jobbar också med naturresurser och miljö där. Och mycket jätteintressant här. Vi ser också många gånger det här problemet med plast i de länder vi jobbar i. Och bland annat i Kongo och Kinshasa, där vi har ett samarbete med WWF, så ser vi hur liksom det bara flyter runt plast i översvämmade förorter. Där har man till och med använt plast bland invånarna själva för att liksom höja upp landnivån själva för att de ska komma undan översvämningarna. Så att de har ju varit stolta i sitt arbete att de har liksom gjort någonting själva för att minska problemet med översvämningar, men det kommer då med problem med alla sjukdomar som kommer med soporna och plasten. Och jag måste säga att vi är också som humanitär organisation är ju lite av en bov i sammanhanget. Vi kommer ofta till stora humanitära insatser runt om i världen där det inte finns sopsystem. Och så tar vi med oss enormt mycket material, bland annat då plast. Och jag tycker själv ska vara väldigt svår, just den där avvägningen med gurkan. Vi behöver en massa förpackningar för att grejerna ska hålla. Och vi försöker tänka på att skeppa saker till olika områden som är katastrofdrabbade. Försöker vi skeppa det i förväg, så det finns lite i förväg som att man behöver flyga in alla saker. För det är ju en enorm klimatpåverkan också.
Men för att de ska hålla, då måste de ofta vara inplastade. Så jag tycker det är en svår balansgång. Själv, precis som ni pratade om matsvinn och sådär. Min fråga egentligen är, dels så försöker vi minska vår plastanvändning och så tittar vi på hur kan man använda plasten till exempel genom pyrolys på plats till något projekt vi har just nu då, Röda Korset. Men nedbrytbar plast, det är lite kanske en fråga till dig Carl Gustav, och jag vet inte du Inge också om du har något. Är det något, ska vi titta vidare på det? Hur ser ni på det som ett liksom, alternativ? Jag förstår att det inte bara positivt, men är det bättre? Jag kan inte den frågan alls, men man kan ju åtminstone säga att alltså, det är mer och mer koncern för det här med mikronanoplaster. Och att plasten är så persistent, att den inte bryts ner utan att den bara fördelas. Och om man skulle hitta en plast som du kan biologiskt bryta ner, så kommer du åtminstone åt den problematiken. Men som sagt, det gäller att ha alla variabler med i den här kalkylen du gör alltså. Men jag kan inte den frågan. Nej, och jag tror inte att vi är där, för att det diskuterades redan på 70-talet. Då kom det, jag är också född på 50-talet, då kom det en liten ölflaska som var liksom rundad i botten och så en papper runt omkring. Och istället för aluminiumburkar, för aluminium är ju också ett miljöproblem, men kanske mest i gruvindustrin då. Den kan man ju recirkulera hur många gånger som helst. Men då hade ölproducenterna kommit med den här nedbrytbara ölflaskan. Och det fanns en strand där jag växte upp, där tonåringar gärna var och där då las lite såna där i naturen. 30 år senare går jag på den här området. Jag ska visa en kompis var vi badade när jag var ung då. Och hittar en sån där. Den hade inte alls brutits ner. Så att när man börjar prata om nedbrytbar plats, då håller jag med Carl Gustav. Den kan brytas sönder, men den försvinner inte. Utan det blir de här nanodelarna. Om jag får säga, alltså det finns ju sådana som är baserade på sockerrör och så vidare, så plastpåse. Problemet återstår med kemikalierna, eller tvärtom blir det kanske ännu värre därför att de är ännu mindre bunden i materialet och det problemet har vi ändå. Och sen, ja, det är väldigt ny forskning. Jag skulle inte svära på att vi kommer att visa det. Alltså det är inte vi som visade det. Men jag läst lite studier om hur nanoplaster och mikroplaster är också värt för bakterier som snabbare kan då bli resistenta. Det är också, det går igen in i den här One Health-aspekten. Att det hänger alltihop. Och då har man visat i en studie åtminstone att det var minst lika om inte värre med de här alltså snabbare nedbrytbar plast. Ja. Så det finns, alltså i slutändan tänker jag att vi kommer inte ifrån att vi behöver, det går inte att ersätta bara, vi måste konsumera mindre. Kristina, en fråga till och sen tänker jag ta en liten avrundning här. Vi tar in den första. Tack för en väldigt bra diskussion. Henrik Lärne heter jag, jobbar och forskar faktiskt kring One Health och olika strategier där. Och tyvärr, om man tittar globalt, så är ju inte plasten, som du är inne på där, det är ju inte fokus egentligen. Inte heller haven, utan man har ett väldigt starkt fokus på smittsamma sjukdomar, man har ett väldigt starkt fokus på landmiljöer och så vidare. Och min fråga är egentligen då, om vi ska lyckas med de här komplexa frågorna så behöver man ha en breda ansatsen. Hur ska vi lyfta detta så att man fattar att man ska börja till exempel med plasten och inte med effekterna av plasten, det vill säga smittsamma sjukdomar, kortare livslängd och så vidare. Har ni några bra spånförslag kring, förutom då, jag menar, jag håller nog med dig, det kommer inte bli några påskrifter. Jag är rädd för det. Det såg vi i samband med covid-19-vaccinet. Man kom överens jättebra
etiskt, det skulle fördelas över hela jorden. När det väl hände, då brydde man sig inte om avtalen man hade skrivit. Det här passar ju väldigt bra in i avslutningen också, tycker jag. Liksom, vad vill ni, vad är er wishlist om ni ska se? Vi har önskemål, vi har pratat om målkonflikter, gurkan, vi pratar om maten och industrin och så vidare. Men, och problemen här med att nå fram, sannolika problemen att nå fram till någonting på det här toppmötet. Tittar jag ändå så, om man försöker hitta lite positiva saker i världen, kollade lite snabbt vad vi hade gjort för någonting. Och det finns ju ändå sådär, det kom en lag i Nigeria för inte så länge sedan, landet löstade nej till användning av engångsplast, det kan man ju säga. Men det, hur ska de hantera det? Nigeria, för er som har varit där, för oss som har varit där vet att det inte är världens mest problemenkla land, om man uttrycker det milt och sådär. Men samtidigt är det, måste ju ändå den typen av saker är ändå positiva, så det måste ju ske positiva saker. Vi pratar en del om Indien och där jag tycker att jag ser mycket mindre, bättre användning av plast, mindre plast där. Jag kan också se att många länder och andra håll där som använder betydligt mindre plast. Jag handlar ofta på i Italien mat och tycker att man använder oerhört mycket mindre plast än vad man gör i Sverige. Man plastar inte in varje liten ostbit, man lägger den i en vaxad pappförpackning istället, vilket jag hoppas är bättre i alla fall. Så att det, jag tänkte att det blir lätt att deppa ihop sådär totalt, men jag tänkte att ni skulle vara, som jag menar, den här kommentaren var, vi, allting hänger ihop, hur vi gör, vi har en industri som är väldigt stark och som har stort inflytande, som dessutom har mäktiga oljeländer i ryggen. Om ni tänker en smart väg framåt då helt enkelt, vad skulle ni vilja se om ni har en egen wishlist? Ni sätter agendan för det här mötet på ett sätt som ni tänker att det här ska vi ändå kunna få med oss tillräckligt många människor. Vad skulle det vara? Kom Gustav, vill du börja? Ja, jag vet inte vart jag ska börja, men alltså... Lös det, tycker jag. Två saker. Alltså, ska vi göra, för att komma vidare i frågan så... I min värld så måste det vara evidensbaserat. Vi måste få det att vila på någon sorts vetenskap. Och ibland kan jag känna att vi under ganska lång tid, eller under hela den här forskningstiden som vi har ägnat åt oss plaster och som finns i dem och mikro och allt, så den är ju rätt fragmenterad. Va? Vi tittar på ett ämne eller, och så får vi ett ämne förbjudet. Och det här har ju industrin parerat väldigt väl för att ja, men ni behöver inte använda BPA, ni kan få BPF. Och när vi nu börjar visa att BPF inte funkar, ja men ni kan få BPS eller... Det, alltså, vi måste ta ett större helhetsgrepp. Det är det ena. Och den utmaning vi har, det är ju naturligtvis det vi har pratat om, det är ju industrin. Va? Men vi ska komma ihåg att plastfrågan handlar ju också om människor. Och det, alltså, plasten har ju speglat sådana möjligheter och den fyller ju sådana funktioner. Jag till exempel tror inte att vi ska göra oss av med all plast, för det går inte. Vi behöver den till exempel inom sjukvård och andra saker. Och det måste vi acceptera, men vi åtminstone kunde få bort den här onödiga plasten som vi bara får. Och hur gör vi det då? Ja. Alltså, är det några vägar i? Några... För mig, jag är liksom lite sådär skadad, men att man har goda skäl, goda argument alltså till befolkningen. Och det finns en målgrupp som är mottaglig. Och det är unga människor som står i begrepp att skaffa barn eller precis har skaffat barn. För de ändrar sig när de får reda på saker och ting. Och ändrar de sig så ändrar de en generation, för de ändrar också sina barn. Och det har jag sagt i 30 år. Och jag börjar inse att det kanske inte är helt sant. Det är en generation jag har hållit på. Men det, visst är det, jag tror det är sant. Eva, hur ser du vägen framåt? Vad skulle du, hur ska jag tackla det här? Vilken är din dagordning för mötet? Nej, men alltså, BVF har ju den här stora insatsen för det globala plastavtalet. Och även om inte alla kommer att kunna skriva under det nu då i Busan i november, så har väldigt många redan skrivit under. Och bara det är ju en intäkt för att länder vill förändra. Och om vi inte gör det, då kommer vi 2040 ha 60% ökad plastproduktion. Så det måste verkligen bli en förändring. Det måste minska i samhället.
Och det handlar ju om oss också, vad vi väljer. När den här plastpåseskatten kom, då gick jag runt i butikerna och frågade, ja, hur klarar ni det här då? Alltså kassörskorna, det var en otroligt ovetenskaplig undersökning. Men alla sa, det är inga problem. Folk har med sig sina kassar. Eller också köper de en papperskasse eller en... Det var inga som klagade för det här styret vi har nu då, som har lagt bort skatten igen. Så att det finns vägar att gå. Kenya beslöt 2017 redan att förbjuda engångsplast. Så det är inte för 2 år sedan man började diskutera, utan det är ju långt tillbaka. Indonesien beslutade att minska plastavfall till hav med 70%. Alltså man kan inte klara 100, men till 70%. Till 2025 så vill man stänga alltså problemen med plastavfallen. Alltså ska minska så mycket. Det är optimistiskt, men Indonesien är en östat med väldigt svår hantering av plast. Gör inget negativt resultat blir att redan nu så har Amazonas östra del har fiskarna, 99% av fiskarna har mikroplast i sig. Och det är ju föda för människor och andra djur. Så att det finns mycket man kan göra. Och om Röda Korset gör en hjälpinsats så får man väl kanske så småningom hitta en lösning för hur man tar hand om den här plasten. Men jag tror att det är som Carl Gustav säger, viss plast måste vi kunna ha. Men man kan ju ifrågasätta om man ska åka till Fiji och det visar sig att 40% av all engångsplast används av turister. Då får vi kanske tänka efter lite grann. Det är likadant runt Medelhavet. Och det har ju hjälpt jättemycket med det här förbudet från EU med engångsplast. Vi är så bekväma att när vi åker till ett annat land så vill vi kunna ligga på stranden och sippa våran drink i en plastmugg. Men det kanske vi kan ändra på, och det tror jag man kan ändra på genom inställning hos unga människor. Jag känner också en del unga människor som är i begrepp på eller vill skaffa barn och nej, jag har sorterat ut min plast. Har du några såna här metall decilitermått? Min mamma dog förra våren och då var barnbarnen där och alla hennes metallitersmått och decilitermått och allt som var i metall gick åt till barnbarna. De ville inte ha någon plast. De håller på att sortera ut. Så jag tror att det finns. Men som hos alla oss, är det några som är progressiva och går före och några som, det är för jobbigt, jag orkar inte. Men jag tycker att det är bra med diskussioner om de här delarna. Och jag hoppas verkligen på det här globala plastavtalet. För det krävs ju att produktionen minskar. Och att vi har en ökad cirkularitet av den plast vi kan göra. Fisknäten i Kungshamn, de blir också plaststolar till trädgården. Ja. Så det här kanske också är återcirkulerad plast. Vi vet inte. Vi får ta reda på den saken. Kanske är det också lite grann för att gå tillbaka till vår rubrik. Fattiga drabbas värst. Men det är också de flera exemplen vi nämnde här. Handlar ju om, du nämnde Indonesien. Jag nämnde Nigeria. Vi har pratat om Indien. Att det är faktiskt några av de här. Och du nämnde Kenya. Jag nämnde Rwanda och så vidare. Och så vidare. Att det kanske är några av de här länderna som drabbats värst. Och som inte har den här producentmaffian, om man kallar för det, i sina ekonomier. Som ändå kan gå i bräschen för förändringar. Det kanske finns att en del av lösningen eller drivkraften bakom lösningen ändå kommer från en del av globala syd. Kan man hoppas på det kanske? Ja, det tycker jag man kan hoppas på. Problemet för globala syd i den här plastdiskussionen är ju att de inte har ekonomi. Och de har inte infrastruktur. Och de har inte makt att påverka producenterna som sitter i globala nord. De har väldigt många unga människor som kanske vill förändra. Ja, det hoppas jag. Hörni, stort tack till er som har publik. Kloka frågor, det här sänds alltså på nätet. Carl Gustav och Inger, stort tack för er. Det här var liksom ett kunskapssamtal. Vi hoppas vi såklart att det ska
fortsätta. Vi har nämnt radioprogrammet Konflikt. Jag tycker man ska alltid ge cred åt sina journalistkollegor. Jag tycker att de ska ha det verkligen bra. Så säg återigen, lyssna på det. Läs det ni skriver. För läs rapporten. Den ligger lätt att hitta på er hemsida. Jag tror också vi har länkat den i vår inbjudan. Ja, den är lätt. Den ska vara lätt att hitta. Vi hoppas få höra mer av din forskning. Kampen i matsalen, Karlstad universitet, går vidare. Vi får se om vi lyckas med den också. Så stort tack alla, och vi är tillbaka sen ikväll med ett fullsatt samtal om biståndseffektivitet. Och det är de som inte använder kan tyvärr inte komma. Fler än det får vi inte plats med. Men det kan också se på nätet, både live och i efterhand. Så vi hörs och syns snart. Tack för att ni kom.